Ja, det är ju snart en hel liten härlig hög med kungliga barn som under de senaste åren har döpts i Drottningholms slottskyrka. Idag så är det lillprinsessan Adriennes tur. Ja, och då kanske en del tänker sig, åh vad många dop det är, nu är jag trött på alla dop. Eller så tycker man, ja vad kul, ett dop till. Ebba, god morgon. Jag tillhör de senare. Ja, jag anade det. Nej, men det är jättekul. Det är en solig fredag. Det är underbart lyckligt och härligt. Och vi kommer få se massvis med glada kungligheter. Mm. Ja, det är inte dumt. Och Chris O'Neill, för han är pappa och inte kunglig, va? Nej, men han precis. Ville ju inte bli prins. Nej. Nej, och det var ju lite bra i och för sig då, för då tog ju han inte heller något hattigdöme. Det börjar, ni vet, det är ju 25 landskap, eller hur? 25. Ja. Ja, och nu är det ju Adriennes tar Blekinge. Ja. Så det är ju liksom bara 11 kvar. Ja, och de ynglar ju av sig. Nu går det ju fort här. Ja, vad gör man sen? 11 fixar de ihop här på ett par år. Tar man kommuner då kanske? Eller? Stadsdelar. Ja. Men du, Ebba, är det någonting som är av Haninge? Ja. I don't know. Är det någonting som sticker ut av det här dopet, tycker du? Ja, men det som är det är att det är ett familjärt dop. Det här är ju liksom ingen statsangelägenhet på det sättet. Så det är hela familjen sluter upp, det är mycket barn, det blir härliga kläder, vi kommer få se hattar, pastelliga dräkter och ja, kanske lite busiga småbarn då. Mm. Gudföräldrarna, där finns det inga kungligheter, lär jag märke Nej, till. Och det är väl också lite så. Ja, men det är vänner. Det är också lite så att man tar då till första barnet, så kanske man tar någon av syskonen och kungligheter och sådär. Men sedan så blir det ju allt mer familjärt, hela inramningen på det här. Och trevligt för dem då kanske, kan man tänka ja, sig. Ja, jag såg Chris spatsera förbi och gå på stan med ett litet entourage av engelska kompisar som hade kommit hit för detta såklart. Var de i pub-mod eller? De såg ut att vara kanske lite mer i kaffe latte kanelbulle mode tror jag. Ah, okay. Klockan var väl förmiddag. Men det är också så såklart, det är inresta kompisar, det blir säkert firande senare idag. Så, ja. Så det är härligt. Ska vi göra så att vi beger oss över till Drottningholms slottskyrka där vi har vår reporter Matilda Schröder på plats. Har du sett Chris med någon kaffekopp eller ett ölstop? Nej, än så länge har vi inte sett några kungligheter eller Chris O'Neill på plats. Men en person som var på plats, det är Odd Schiedrich som är ceremonimästare. Jag tänkte att du skulle få berätta lite vad det är som kommer hända idag. Det är fyra huvudmoment. Dels är det officiella fotograferingen som sker före dopet. Sen är det dopet klockan 12. Efter det är det en mottagning som innebär att vissa av hedersgästerna får lämna över gåvor till familjen. Bland annat statsministern och talmannen. Och sen avslutas det hela med en lunch för ungefär 90 personer. Allt som allt i kyrkan är man en 170. Jag vet ju att det var genrep igår. Ja. Vill du avslöja någonting hur det gick för den nyaste prinsessan? Ja, alltså prinsessan Adriennes tror jag var lugnast av oss allihopa. Hon såg så belåten ut och så vidare. Men runt omkring var det ju ganska mycket aktivitet. Det hör ju till saken att en generalrepetition ska inte gå för bra. Och det var väl alltid några små saker som vi upptäckte att vi gör så istället och så vidare. Men i stora drag gick det naturligtvis rätt så bra. Det här är ju sjunde dopet och även om varje dop är unikt så har vi ju många av oss har en viss vana vid att vara med vid de här tillfällena. Mm, nu har ni verkligen fått rutin måste man säga. Ja. Tack så mycket. Tack så och vi kommer ju alltså sända härifrån med start klockan 11. Och vi hoppas också få se många ståtliga såna här vackra dräkter och andra vackra outfits som vi hoppas folk kommer ha. Så att missa inte det från klockan 11 på TV4 Play. Tack så mycket för den rapporten, Matilda. Den där mojikanhatten han har. Ja, imponerande. Han försökte ju stjäla showen där lite, men natten kände man. Det är, snart kommer ju ändå kungligheterna och gästerna. De kommer överglänsa även den. Ja, men gör de det? Vad kommer liksom Europas kungahus? Hur stort är det här? Nej, men det gör de inte. Men det är ändå hela... Det är kronprinsessan och prins Daniel och förstås det här gänget vi ser här. Där ser vi den lilla prinsessan. Prins Carl Philip och Sofia med deras två söner. Så jag tycker det ska bli mycket roligt att titta på i modeväg faktiskt. Mm. Vad ger man i present? Ja, det är lite svårt. Prinsessa Leonor fick ju en häst. Så det har de redan. Så det har precis så typiskt. Nej, vi får se. Hon kommer nog få någonting av Blekinge då, den här prinsessan, eftersom det är det hon är här till. Kanske en lax från Mörrum, men det är ju aldrig någon som får upp någon lax där. Nej, lite bokskog kanske. En Vicent kan hon få också. Det finns ju en liten stam Ja, men det är mycket mat i Blekinge, ja.
Vi får se. Ja. Kanske du vill göra det. Kanske en ubåt. Nej, visst, nej, den åkte ut igen. Ja, men just den är ju där också. Ja, då kan man ju faktiskt se det i Blekinge. Bra, det är vilken koll vi har på Blekinge. Ja. Nej, men jag ska faktiskt joina Matilda ut på Drottningholm. Precis. Och klockan 11 så kanske det är så att man sitter på jobbet, tänker jag. Då får man liksom ha mobilen lite så i med lurarna. Så får man liksom bara smygkolla på vår härliga sändning. I TV4 Play. Det är fredag, det eller hur? Det är lätt värde. Hälsa dem. Ja, men det ska jag göra. Ja, tack så mycket. Ja.